Ja, nu är ni väl sugna på att höra mer om samlingsforskning, eller hur? Jag hörde inte. Ja, precis. Och vem passar väl bättre att introducera temat än Birgitta Svensson? Under många år halvjus professor och numera sekreterare i Vittighetsakademin. Och du har ju ägnat många år och olika typer av projekt och skrifter åt just samlingar. Så det ska bli jättespännande att höra dig introducera dagens tema. Tack! Ursprungligen så hade jag 15 minuter och så var jag om 5 minuter till för att informera om Samofo. Och nu har jag fått 30 minuter, vilket är jättetrevligt. För det betyder att ni också kan ställa frågor om Samofo, som jag tror att alla är väldigt nyfikna på. Hur ska jag göra för att få pengar i den där nya satsningen? Så att jag börjar med att prata lite allmänt, men först av allt så skulle jag förstår att det sitter många forskare här som är väldigt engagerade. För övrigt renässans, jag kommer ihåg att jag använde rubriken renässansens renässans när vi började med kulturarvsforskning. Och det är väl också någonting det handlar om, nämligen att vi också går tillbaka till äldre tider. Att vi inte bara är så samtidsinriktade längre, utan att vi vågar gå tillbaka i historien igen. Inte bara samlingarna och föremålen, utan också tidsperspektivet. Men jag är lite nyfiken på hur många museichefer sitter det i lokalen idag? Ja. Det var precis vad jag misstänkte. Det tror jag är det viktigaste för er som då sitter här i lokalen. Att övertyga era chefer om hur viktig forskning på samlingarna är. För att annars så haltar ju lätt den här verksamheten. Men det är fantastiskt roligt att samlingarna är så intressanta att vi faktiskt kan tala om en renässans. Och hur gick då det här till och när hände det? Hur långt är tidsperspektivet? Ja, när vi antog doktorander till Nordiska museets forskarskola 2002 så pågick det samtidigt en livlig diskussion om vad forskning vid museer egentligen skulle vara. Och man jämförde med annan, man hade också planer på ett kulturarvsinstitut. Men vi kom nog gemensamt fram till slutsatsen att forskning, som alltid, det finns bara forskning. Det finns inte olika sorters forskning. Utan vad är då forskning? Ja, vi har väl det gemensamma att vi tycker att forskning står för sökande av ny kunskap baserad på problemformulering, teoretisk förankring och vetenskapliga metoder. Jag sa när jag bjöd för övrigt på datorer redan i mitten av 90-talet, då det var en annan återkomst, Artefaktens återkomst heter hans bok som kom ut för nu, ja det är ju 20 år sedan faktiskt. Och internationellt blev det ju väldigt nyvaknat intresse för föremål, inte minst på 90-talet, inte minst genom konsumtionsforskning som Daniel Millers till exempel. En ny tidskrift startade som heter Material Culture. Och det gav genklang inom de ämnen som klassiskt hade sysslat med föremål som källmaterial. Man kunde alltså göra upp med den gamla kulturhistorien inom arkeologi och etnologi till exempel. Och våga intressera sig för föremål igen. Det var inte räfsornas spridning västerut som stod i fokus längre, utan det var nya teoretiska perspektiv. Och 2005, jag måste faktiskt göra lite reklam även om den är slutsåld, så redigerar jag den här boken som heter Föremål för forskning. Då var det dags på något sätt, 2005. 30 forskare skriver om museimaterialets möjligheter. Då var det fortfarande de klassiska museiämnena som det handlade om. Men kanske är det först med Karin Sennefelt och Anna-Maria Forsbergs bok. Nu har jag inte den med mig, men den är otroligt lik den här, så jag kan nästan lika den. Den ser nästan likadan ut. Men vad var det som hände då? Jo, då, den fråga föremålen hette den. Då kom historikerna, idéhistorikerna, ekonomhistorikerna, vetenskapshistorikerna. Nu hade de hittat museisamlingen.
Och det intressanta är bland de sökande till Nordiska museets forskarskola 2002 var det en historiker. Närmare bestämt 1% av de sökande var historiker. Men till forskarskolan i kulturhistoriska studier vid Stockholms universitet 2009, då var det åtskilliga historiker. Någonting hände alltså däremellan. Mot slutet av 00-talet hade också flera av dem som hade disputerat, jag håller koll på tiden så jag slipper se de där tre timmarna. Då hade också flera av dem som hade disputerat på Nordiska museets forskarskola, de kom att etablera sig på universiteten. Det var ju så här att syftet med Nordiska museets forskarskola från början, alltså tanken bakom var att vi måste öka kompetensen bland museichefer, bland museianställda överhuvudtaget. Så vi måste se till att de får en forskarutbildning. Så att allt fler av de museianställda blir forskarutbildade. Ja, nu svär jag här med kyrkan förstås, men det blev ju inte alls resultatet. Det var ju inte så att de här 12 disputerade återvände till sina museer och där välkomnades av museichefer som sa åh vad det är viktigt med forskning, här ska vi satsa. Nej, anmärkningsvärt många av dem, för att inte säga de flesta, kom istället att få tjänst på universiteten. Och vad hände då? Ja, det hände någonting när det gällde museerna som var väldigt intressant, för det aktiverade forskningen på samlingarna. De tog alltså kunskapen från alla som fick de här tjänsterna i Nordiska museets forskarskola. Det krävdes ju att man hade en tjänst, så att det var en samverkan med museerna. Det är väldigt speciellt för att vara forskarskola, men så var det. Men de lämnade som sagt de flesta sin tjänst och kom istället att tjänstgöra inom olika ämnen, bygga upp helt nya ämnen också på universiteten. Och någonting hände också på universiteten där man började diskutera vi behöver nog en ny kulturarvsutbildning här. Vi kanske ska börja satsa på en museiutbildning. Det kanske behövs en regelrätt museiutbildning. Vi kanske ska utöka utbildningen i museologi. I Lund fanns det inte museologi tidigare. I Stockholm har vi nu ett museiprogram, men det började med lite bakvänt, för det var först en kulturarvsutbildning, master, och sen kom forskarskolan i kulturhistoriska studier och sen sist kom grundutbildningen till museitjänsteman. Det borde varit precis tvärtom, men det kommer säkert att fixa till sig så småningom. Men det intressanta är att vad vi nu har att göra med är alltså ett intresse för samlingarna som till ganska stor del kommer från universiteten. Vad som har hänt är alltså att det har börjat byggas broar mellan museisamlingar. Samlingar överhuvudtaget ska jag säga, för att vi har ju också, när vi pratar om det här, Riksbankens jubileumsfond och Vitterhetsakademin pratar alltid om minnesinstitutioner. För vi pratar ju om ABM, arkiv, bibliotek, museum. Men vi hoppas alltid också att det ska dyka upp någon annan minnesinstitution som vi inte har tänkt på, som har några intressanta samlingar som också skulle kunna beforskas. Men i mångt och mycket handlar ju det här naturligtvis om museisamlingar. Och nu är det alltså 2015, 10 år sedan föremål för forskning, och en ny bokfråga föremålen är väl den som används i undervisningen på många institutioner. Och det intressanta materialet vid minnesinstitutionerna är nu så välkänt att man, som man har benämnt där, vågar kalla om en renässans för samlingsforskning. Är det då en pånytt födelse? Är det samma forskning som har fötts på nytt, eller är det något helt nytt? Det tycker jag vi ska fundera. Men hur som helst är det ju också glädjande att vi i år har fått flera nydisputerade i Stockholms universitetsforskarskola som vi ska få höra mer om, som också har visat prov på samlingarnas möjligheter. Men vad menas då med samlingar? Är det då bara föremål vi tänker på?
Nej, det intressanta är väl att samlingarna inrymmer så mycket mer. Det är både föremål, det är bilder, det är texter. Och den kulturhistoriska forskningen blir ju särskilt spännande när de här olika materialen kombineras. Det är det som vi har haft väldigt mycket i fokus, både i Nordiska museets forskarskola med ett kulturhistoriskt perspektiv och nu i Stockholms universitets FOKUL, alltså forskarskolan för kulturhistoriska studier. Materialkombinationer, tvärvetenskap på Stockholms universitet tvingade vi fram tvärvetenskap, för vi tycker det är så viktigt. Så man hade handledare, numera har man ju två handledare, och då hade man alltså handledare från olika ämnen. Och vi inbillar oss nu när vi ser resultatet att det var rätt, det gjorde, det hände någonting. Och jag tror att man är tvärvetare på ett intressant sätt nu, även om man har diskuterat på sin hemmainstitution, liksom man hade i Nordiska museets forskarskola. Och jag tror att det är viktigt att man också tillför hemmainstitutionen någonting. Men det intressantaste är kanske ändå, även om vi nu pratar om samlingar i form av texter och bilder, så är det kanske det intressantaste ändå det förnyande intresset för artefakter, ting, föremål, materialitet, performans, materialiseringsprocesser. Någonting som har en form och som tar form och som vi alltså kan få fram så mycket mer kunskap ur än vad vi kan få ur bild och text som vi har använt så mycket mer. Jag tror alltså när det gäller rena texter och bilder så har intresset aldrig avstannat. Där har problemet varit att man har varit lite rädd för det äldre materialet. Alltså att det är ju inte så frekvent på arkiven. Men det kan också bero på digitaliseringen. Väldigt mycket finns ju, man kan sitta hemma vid datorn och arkivforska idag i större utsträckning. Men, och som man kan säga när det gäller texter och den typen av arkivmaterial och bildmaterialet, fotografier och andra bilder, så tror jag nog att det handlar mer om att de har fått ny näring utav nya teoretiska perspektiv. Alltså utav det som vi kallar för den nya kulturhistorien. Men som ja, alltså, den här nya kulturhistorien som har visat hur nylondande rönforskning kan åstadkomma genom det som jag nämnde, den här kombinationen av att föremålen kan ju framförallt berätta om sånt som inte text och bild kan berätta. Så vi kan nå kunskap om saker, både sociala förhållanden och förhållanden längre tillbaka i tiden. Så att, ja, efter Michel Foucault kan man väl säga att vi alla blev arkeologer också. Vi började gräva i det förflutna tidigare. Så, och då insåg vi att om vi ville veta någonting om sociala förhållanden som, där det inte fanns texter, där det inte fanns bilder, då kanske det fanns föremål som vi kunde gå till. Och när det gäller föremål så skulle jag också vilja vidga perspektivet till att det inte bara är de föremålen som självklart ligger i museisamlingarna, utan det kan vara föremål i form av saker som finns ute i landskapet, som växer, som har lång historia, som kan ge oss kunskap. Det kan den byggda miljön utav allt det som nu har återkommit, som har en renässans, så tycker jag det är lite sorgligt att intresset för den byggda miljön inte har återkommit på samma sätt. Det är alltså inte en uppsjö forskare som är intresserade utav stadsmiljöer till exempel. Därför hade vi försökt bygga upp ett nytt nätverk som vi kallade för Svensk stad 2.0. Det var ganska svårt, för att det visade sig att forskare försvann ut till andra forskningsområden. Så att jag slog ett slag för det här att den byggda miljön är likadant när det gäller arkitekturhistoria till exempel, så är det ju inget ämne som egentligen förekommer på universitet. Jag kan inte komma på någonstans nu mer än på en och annan teknisk högskola och på Mejan såklart, som det finns arkitekturhistorisk forskning.
De är pensionerade, de flesta arkitekturhistoriker. Men så vill jag säga att föremålen finns ju också där ute. På gator och torg, i städerna och i landskapet på landsbygden i form av det som jag jämt försöker göra någonting åt. Det vill säga de 3000 svenska kyrkorna. Men som man i Göteborg som tur är har intresserat sig. Det är ju också ett föremål, både kyrkan i sig och det som finns i kyrkan. Som ju berättar väldigt mycket om vår historia. Men så viktigt är att de här olika minnesinstitutionerna nu återigen då har en levande kontakt med universiteten. För det var så det inte var då i början av 00-talet. Då var det liksom separata stuprör som sysslade med var och en med sin verksamhet. Och som sagt, det var därför jag ställde frågan inledningsvis om museichefer. För att det är inte helt säkert att ni som sitter här känner att ni har samma uppdrag som museicheferna känner att de har. Så den dialogen tror jag behöver stärkas. Men det finns nu en levande kontakt med universitetet. Och just mötet med forskning är viktigt. Och det är inte viktigt bara för själva forskningen. Utan det här mötet vitaliserar ju också minnesinstitutionernas gängse verksamhet. Alltså sånt som, hur ska man samla? Hur ser insamlingen ut? Hur ska man dokumentera? Men inte minst utställningsverksamheten. Det visar sig ju att man får ju mycket intressantare utställningar om det ligger forskning bakom. Det tror jag att många av er vet. Och jag kan inte låta bli att nämna ett exempel som finns här i lokalen, eller två ska jag säga. Dels så gjorde vi en utställning på Nordiska museet om tvättstugan efter att vi hade beforskat denna tämligen, vad heter det, oglamorösa företeelse. Och då visade det sig för det första att Nordiska museet vann pris för årets utställning det året. Och så visade det sig att det var väldigt många upprörda känslor som var positivt också. De sa, än som det ser ut, har ni sett vatten? Det är ju inte alls snyggt, vilken fin utställning. Men det var ju precis det som man ville åstadkomma. Det blev i sin tur det här lilla forskningsprojektet om tvättstugan som ledde till en utställning, ledde så småningom till att Nordiska museet gjorde en satsning på folkhem. För vi hade ju alltså också sett att det här med tvättstugan, en stuga som man tvättar i, en liten röd stuga som man tvättar i folkhemmets källare. Det var ju någonting som var mycket svenskt och mycket folkhemskt. Men också ett sånt här exempel är när Marianne Larsson beforskade manliga badkläder. Då blev det... Alla hade väl snarast väntat sig, ja, badräkter, just det. Men det blev då maskulinitet istället av manliga badkläder. Och det som var det goda med en sån utställning, förutom att den hade många besökare och till och med fick genklang i Times Literary Supplement en lördag, trots att den var på svenska, det var att när Lars Lindo skrev och recenserade den här recensionen i Dagens Nyheter, så skrev han också, ja, det var väl bra att det var en utställning och så vidare, men man hade ju gärna velat ha en bok som fördjupade det hela. Mycket riktigt så kom det ju då en bok som fördjupade det hela. Så ser det ut i de bästa av världen, tycker jag. Forskning, insamling, dokumentation, utställning och sen en bok. En forsk som fördjupade hela forskningsmässigt. Tänk om museerna kunde arbeta på det viset. Så många besökare de skulle få då. Ja, nu har jag pratat lite för länge, men hur som helst så måste jag nu komma in på ge utrymme för lite frågor. Alltså det är ju också här för som Vitträttsakademin och Riksbanken jubileumsfond har utlyst medel till just forskningssamverkan mellan universitet och minnesinstitutioner. Den första utlysningen var i februari 2016 och nu håller vi på att diskutera något om någonting ska ändras i utlysningstexten. Vi hade en väldigt lång och noggrann utlysningstext för att just sätta fokus på vad vi tyckte var viktigt.
Fokus i den här satsningen är, då ska vi säga att vi har ju tidigare haft ABM-tjänster som lite på samma sätt som Nordiska museets forskarskola ville stärka forskningen på museerna och museernas ABM-institutionerna. Men vi märkte ju då att i flera fall var det så vid utvärderingen att när tjänsterna tog slut så tog forskningen slut. Och så ville det inte mer. Och det var ju inte så det var tänkt, utan vi vill alltså ha ett varaktigt, djupgående samarbete, helst tvärvetenskapligt, mellan ABM, eller de vi kallar för minnesinstitutionerna, och forskningen på universiteten. Alltså djupgående, varaktigt, samarbete, tvärvetenskap, samverkan. Det här är ord som vi tycker är viktiga. Och som sagt, att vi tycker ju, ni kommer säkert att få höra här med Ingrid, Elin och Emma sen, att det här leder till väldigt intressant forskning när man tvingar fram tvärvetenskap. Och det är alltså någonting som vi också välkomnar i samma form. Men det handlar framförallt om att samlingarna ska aktiveras, både genom forskning och tillgängliggörande. Och när det gäller det sistnämnda, tillgängliggörande, då ser vi ju gärna att det kommer lite nya perspektiv på digitalisering. Men projekten ska alltså bygga på ett gemensamt intresse från universiteten och minnesinstitutionerna. Och de bedöms alltså naturligtvis efter kvalitet och relevans, men både kvalitet och relevans för minnesinstitutionerna och forskningens behov. Men vad var det då för problem vi såg? Om det är någon här som inte fick med det, så skrev ju lite elakt att det var inte så bra projekt vi fick in. Alltså. De som har fått med det var givetvis bra. Vi hade ju en internationell, framförallt nordisk grupp som tittade på de här. Så det är ju väldigt svårt i Sverige eftersom vi är så pass litet land. Att ha svenska bedömare, så att vi hade, de var framförallt nordiskt, även de var verksamma till exempel i London och i Dublin också. Men vad heter det, man fortfarande så kommer vi ha utlysningen på svenska. Och det krävs lite vassare, vi fick ju kolossalt många ansökningar. Men väldigt många ansökningar var, nya projekt med, då söker jag projektpengar. Och nästan alla sökte. 3 år. Och nästan alla sökte precis det man alltid söker. Det var ingen som såg att det stod att man kunde söka upp till 8 miljoner. Man kunde söka 4-5 år. Och eftersom vi pratar om djupgående, varaktigt samarbete, så är det ju en fördel med de projekt. Så att någonstans så kände vi liksom att många hade uppfattat sig som nya färska pengar. Då söker vi ett vanligt forskningsprojekt, men det går ju inte. Det var ju inte alls det vi ville. Och vi ville ej heller ha ett vanligt infraprojekt. Alltså det vill säga, vi har en samling här som vi skulle tillgängliggöra och vi har kontaktat ett universitet och de verkar vara intresserade. Vi vill att det ska vara djupare, seriösare och helst fortsätta efter att de här pengarna tar slut. Så att det är väl kanske framförallt där vi ser att minnesinstitutionerna måste se hur viktigt det här är, hur betydelsefullt det här är för dem och deras verksamhet. En del projekt kan man väl också säga var more of the same, alltså man hade haft projekt på gång och sysslat med någonting som i och för sig var väldigt bra och intressant, och nu sökte man så att säga fortsättning på det. Det är inte heller, vi vill ju ändå att det ska vara något nytt och nydanande, och speciellt kan man väl säga i konkurrensen så klarar de sig bättre som är nydanande och något alldeles nytt. Men jag tror inte jag ska orda så mycket mer, utan vi lämnar väl öppet för lite frågor då som jag tror finns här, som jag hoppas kunna svara på. Stort tack Birgitta Svensson. Jag tycker Birgitta kan vara värd en applåd. Och då har vi ganska gott om tid för frågor faktiskt. Och då tror jag att det kommer att finnas en mic som man kan låna. Och jag ser en hand redan längst bak.
Tack Birgitta för det. Jag funderar lite kring den strukturella situationen. Jag minns när jag pluggade i arkeologi i Uppsala, så här på 80-talet så hade vi något som hette högseminariet. Och det började alltid 7:15. Och då kom det en massa antikvarier från Historiska museet dit med tåg och var med och deltog. Och så åkte de hem. Sen införde universiteten seminarier på dagtid. Vilket då helt plötsligt drog undan mattan för många museiarbetare. De kunde inte få ledigt. Och successivt tycker jag ni ser en så att säga, strukturell, som du också pratade om, två stuprör, men en strukturell åtskillnad mellan verksamheterna. Som kan gå väldigt, väldigt djupt. Jag är inte tvärsäker på hur komplex den strukturella skillnaden är. Men vad har du för erfarenheter av just det strukturella som också kan ibland, just som exemplet jag hade här, stå i vägen för ett långsiktigt och så att säga mer regelbundet möte där man befruktar varandra? Jag har ju arbetat mycket med, på olika sätt med de nordiska länderna, och jag ser Köpenhamn och Danmark som förebildigt här. Av flera skäl. Dels att de har kvar den här seminariekulturen som du pratar om. Alltså, lite grann har ju de svenska universitetet blivit mer av skolor. Man går i skolan. Och därför så har man barn på dagis, och då måste man hämta dem 4:00, och då kan man inte ha seminarier på kvällarna, och då måste vi följa de reglerna helt enkelt. Så att det är dubbelt det här med att ha seminarier på kvällarna, då utesluter det barnfamiljer och så vidare. Men, och dessutom så är det ju då så att museicheferna inte gärna ser att tjänstemännen på dagtid går. Det hade ju varit en annan möjlighet, att man hade sett det här som en möjlighet, att forskning var en möjlighet. Men i det danska fallet så skulle jag vilja peka på två saker. Dels har man i Danmark längre grundutbildning. Och det i sin tur skapar en naturligare plattform i samarbete med minnesinstitutionerna. För att man har alltså, sitt eget ämne har man mycket längre utbildning än våra 3 år. Det betyder också att många ofta har praktiserat och arbetat på minnesinstitutionerna. Och museerna till exempel, ja alla minnesinstitutionerna, men museerna har också forskningstid för sina anställda. Och det brukar se ut så att eftersom det alltid är svårt att hitta forskningstid, att de samlar det och så får de en period av ledighet för att gå tillbaka till universitetet. Och därför är det så att när man kommer och föreläser i Köpenhamn, så är det alltid 50-50 med museifolk och alltså universitetsfolk. Och det gäller även dagtid så att säga, för där finns inte den här dagången som vi har. Så att det ser jag som lite idealt. Och också det här att det är väldigt bra att vi nu förlänger våra utbildningar i Sverige. Med att många, nästan alla som kommer ut till museerna idag har åtminstone en magister, men många har också en masterutbildning. För det tror jag automatiskt, då har man specialiserat sig på vägen. Och det skapar tydligare kanaler till mellan minnesinstitutionerna och universiteten. Så jag tror att något gott kan vara på väg där. Men jag tror som sagt att det är minnesinstitutionerna som ska svara på universitetens rop, om jag så säger. För att jag känner att det är inte liksom samma rop från andra hållet. Det är inte så att minnesinstitutionerna ropar på universiteten, snälla kan ni inte hjälpa oss med forskningen. Jaha. Tack. Jag heter Anna-Maria Forsberg och är FoU-samordnare på Armémuseet. Tack så mycket för att du nämnde vår bok. Jag har inte tänkt på hur lika den händelse som ser ut som en tanke. Något freudianskt. Men den här diskussionen som jag hänger till med är ju väldigt spännande. Men jag tänkte rent praktiskt gå tillbaka till ansökans funderingar. Vi träffades ju ett antal museer inför den förra utlysningen och diskuterade en del saker, och nu vet jag inte alls om jag talar för alla, men jag upplevde som att en fundering som många hade var relationen mellan det här med digitalisering och forskning. Om det var ett krav att det skulle finnas en digitaliseringsbit i den här
ansökan. Och skälet till att det var ett problem i vissa fall är att det är lite olika personer som jobbar med de här sakerna. Så att jobbar man med forskning på ett museum, då har man kanske en tanke kring att de här och de här samlingarna, där borde vi göra någonting. Men de kanske redan är digitaliserade. De kanske är det som institutionen har prioriterat, så att säga. Medan man från en annan del av myndigheten kanske ser att den här försummade samlingen, den ska vi verkligen digitalisera. Men där, det är kanske inte den som just då känns som mest spännande att beforska eller som väcker frågor och så. Så att min fråga rör lite grann hur viktigt det är för er att båda de här benen finns med i ansökan. Och i vilken grad kan man tänka sig till exempel att man har en samling där nere, den är digitaliserad, men man kan ju på goda grunder säga att ett forskningsprojekt ändå kan tillföra någonting. Man kanske kan lägga in mer metadata till exempel, eller man kanske kan tillgängliggöra det på ett annat sätt, men det är inte en regelrätt digitalisering. Ja, inte bara metadata, big data, behöver vi det inom humaniora? Det är en intressant fråga. Så jag tycker absolut att det resonemanget du för nu är ju ett resonemang som man kan föra i en ansökan. För att det vi är rädda för, eller det vi så att säga har inte tycker är så bra erfarenhet, det är de här infraansökningarna. Jag har suttit i Riksbankens styrelse också, och man blir rätt trött på infraansökningar. Liksom, nu måste vi digitalisera det här och det här och det här och det här. Varför det, sa vi den här gången. Varför måste vi digitalisera det här? Ja, men hur då? Allting måste digitaliseras, fick man ungefär till svar. Nej, men det är inte säkert. Och därför så sätter du ju fingret på något intressant. Alltså att det måste ju finnas ett behov hos forskningen. Alltså att det måste ju finnas, är det då redan digitaliserat, så är det kanske, som du säger, metadata eller en diskussion om det digitaliserade materialet. Det viktiga är ju att det är en samverkan mellan universitet och minnesinstitutionen. Så att det viktiga är att minnesinstitutionen också får ut någonting av det. Vilket man ju i hög grad kan få. Men alltså, vad ska vi säga, det är vi då en ensam forskare och en ensam minnesinstitution som söker ett forskningsprojekt på redan digitaliserat material. Nej, det är liksom inte, det ger inga ringar på vattnet, va? Utan då måste man ha det här resonemanget, som du sa. För övrigt så efterlyste vi, tyckte ju det var lite konstigt att den här Minervas Uggla liksom inte dök upp då. Ni hade någon, vad hette det, samverkan innan, om där flera museer samverkar och där man alltså samverkar med flera minnesinstitutioner och universitet. Det var så ju väldigt trevligt ut, men det kom aldrig någon sån ansökan. Så att det, men ja, det kom liknande ansökningar. Det är en av de ansökningarna som jag bara kan ta som ett exempel, liksom, därmed ingen värdering att den skulle vara bättre än någon annan. Men man har på Göteborgs Humla fokuserat något så litet som Ivar Arosenius samling. Och då kan man undra, en sån liten samling, ja, men det är ju liksom ett prisma kan man säga, som öppnar för en massa olika frågor. Sådana ansökningar är ju väldigt intressanta. Att där man kan ha en relativt liten samling, flera museer, flera universitetsinstitutioner och det här med digital humaniora aktiveras, så att säga. Då är det så att säga, det jag efterlyser, eller jag säger, jo, men det som jag har pratat mycket om i diskussionen är alltså nya metodologier, nya ingångar. Och det kan ju vara som du säger då, om man då har ett digitaliserat material så kanske man har ett nytt angreppssätt. Vad är det för metodologi man vill använda på det här? Så att det är absolut att det finns de möjligheterna. Tack. Återigen, stort tack till Birgitta Svensson för den här eminenta introduktionen till den här dagen.